Ja, är det bara att köra när jag vill? Hej, Thomas Kjellson heter jag och jag är vd för Norra Dalarnas fastigheter och Norra Dalarnas lokaler. Vi är kommunens fastighetsbolag. Vi jobbar med att ta hand om fastigheter, sköta underhåll och reparationer. Vi ser till att fastigheterna fungerar och att alla våra hyresgäster är nöjda. Vi bygger nya lägenheter och bygger nya lokaler åt kommunen när det finns behov för det. Sen har vi också ett team med lokalvårdare som ser till att det är rent och snyggt i fastigheterna. Vi håller just nu på att avsluta ett projekt med 16 nya lägenheter i Älvdalen. Vi kallar det Dragspelslunden. Först 8 lägenheter och sen nu 8 till. Vi har byggt helt i trä utan plast och med hög energistandard. Och vi har haft det fullt uthyrt från dag 1 på båda etapperna, så det är jätteroligt. Det är ju sjukt skoj. Mitt jobb är det bästa jobb man kan ha. Det börjar med ingenting, det är en grushög och sen så blir det ett perfekt hus. Perfekt plats för någon att bo och så det är en viss stolthet som kommer när man är färdig. Jag känner att man har gjort någonting bra för den som bor där. Vi har jättemycket villor som säljs till fritidshusägare. Vi har jättemycket folk som vill flytta hem från storstäderna. Och vi har flyktingar som har kommit och vill vara kvar. Så överlag så ser utvecklingen jättepositiv ut. Och vi ser ett högt tryck på hyreslägenheter, vilket är jättebra för oss. Så vi tror vi kan fortsätta bygga, fortsätta utveckla stadskärnan. Jag heter Malin Ripa. Jag jobbar som samisk samordnare i Älvdalens kommun. Och jag sitter i Idre, där har jag mitt kontor. Att vara en samisk förvaltningskommun innebär att jag jobbar med att implementera den lagstiftning som gör att samer i vår kommun har vissa rättigheter. Synliggörande är ju någonting som vi jobbar med. Till exempel genom flaggning på flaggdagar och skyltar. Det står på samiska i vår kommun. Det här är viktigt för att samer ska känna sig välkomna i vår kommun. Och att det ska synas att vi jobbar framåt och sträva framåt för att bli en bättre samisk kommun. Hej, jag heter Lena Ullström och jag är lönechef på Norra Dalarnas löneservice. Hos oss är vi ett glatt gäng på 13 personer och vi sitter i Älvdalens kommunhus. Det bästa med mitt jobb är att jag får göra så mycket olika saker. Prata med olika människor, arbeta med utveckling. Vi hanterar lönerna åt 14 olika kunder, Mora, Orsa och Älvdalens kommuner, brandkåren Norra Dalarna, fastighetsbolagen i våra kommuner och Nodava AB. Jo, för varje månad så betalar vi ut 4600 löner till alla som är anställda i kommunerna och bolagen. Vi ser alltså till att alla anställda får sina löner. Hej, jag heter Emma Horsik, jobbar på högstadiet på Älvdalsskolan 7-9. Det bästa med mitt jobb är att möta eleverna. Ingen dag blir som den andra och ingen klass är den andra lik heller. Jättespännande och utmanande. Jag jobbar med teknik och i kursplanen från och med i år så är det att man ska jobba med programmering. Så vi har börjat lite smått med att programmera olika robotar och analog programmering där vi har programmerat eleverna själva och styra små robotgubbar eller maskiner och göra olika saker och uppdrag. Teknik är större och större i samhället och vi har en stor teknikvärld runt oss och vi behöver förstå den på olika sätt och hur den fungerar. Vi har varit i den här skolan nu i ett år. Och skolan är egentligen byggd för att tänka annorlunda och tänka nytt. Inte traditionell undervisning. Och den roliga utmaningen med den nya skolan är att vi får utvecklas tillsammans med eleverna och försöka bygga upp en undervisning som passar denna skola. Idag har också alla elever en egen iPad så att de kan arbeta med just programmering då i mitt ämne. Teknikens utveckling går väldigt fort i samhället och vi med den nya skolan är i framkant. Jag heter Helena Hordén och jobbar på hemtjänsten i Älvdalen. Jag har jobbat här i 25 år och det bästa med det här yrket är att man får åka hem till brukarna och hälsa på dem ute i hemmen. Jo, hemtjänsten i Älvdalen den är väldigt bra.
Och ett betyg på det är ju att vi har blivit utnämnd till Dalarnas bästa hemtjänst av brukarna själva. Och det tycker jag är som ett gärringpris, för det är ju som folket själv röstar. Därför vi är så bra, det tror jag är att vi är ett sammansvetsat gäng. Från botten till toppen liksom. Vi hjälps åt så gott vi kan hela tiden. Och under mina 25 år här inom hemtjänsten så har utvecklingen varit i framkant. Och jag ser ingen anledning till att vi inte ska fortsätta att ligga i framkant. Så jag tror att det är möjligt att vi kommer att bli utvald fler år till Dalarnas bästa hemtjänst. Därför att vi sätter brukarna i fokus. För att vi är bäst! Hej, jag heter Susanna Elmgren och jag jobbar som arbetslagsledare på Musikskolan i Älvdalen. Det innebär att jag tar hand om verksamheten, tar hand om våra elever när det gäller administration, men jag tar också hand om mina kollegor, samlar deras goda idéer, deras tankar, idéer och försöker titta på vad kan vi driva framåt, vad är kärnan i det här och så helt enkelt lobba för att vi ska kunna göra de här sakerna. Det bästa med mitt jobb är att jag har en tudelad tjänst, det vill säga jag har både administration och får jobba lite med huvudet, tänka framtid, tänka hur ska vi göra för att det ska bli bättre för våra elever och få en bättre verksamhet. Men jag får också möjligheten att jobba aktivt med eleverna, vara där det händer, öva med eleverna, ha orkestrar, ensembler och enskilda elever. Framtiden känns väldigt ljus. Vi har ett enormt tryck från elever. Det är många elever, många barn och ungdomar i Älvdalens kommun som vill komma och spela och dansa och sjunga hos oss. Och det gör att jag känner att framtiden är ljus. Jag tycker att det är viktigt med musik eller kulturskola. Det är viktigt för våra barn och ungdomar. Våra barn och ungdomar idag har ett väldigt stort utbud, ett snabbt utbud. Du ska göra snabba saker, allting ska gå väldigt, väldigt snabbt, det digitala samhället. Här, när vi jobbar med våra elever, så måste vi sänka tempo. För att kunna jobba skapande så krävs det tid. Och det krävs tid och mognad, och det ger vi våra elever. Och vi ser ett behov av hos ungdomarna att man behöver det här. Man behöver få lov att ta tid på sig. Vi behöver inte prestera snabbt, utan det gäller att prestera på sikt. Och så vinner de någonting i sig själva. Vi jobbar lika mycket med musik eller dans som vi gör med ett uttryck på scen, att visa upp sig själv, jobba med självkänsla, självkännedom. Och det bygger våra ungdomar. Det vill jag att Älvdalen ska ha. Musikskolan! Jag heter Lena, jobbar i kontaktcenter på kommunen tillsammans med 3 stycken kollegor. Vi finns till för att hjälpa kommunmedborgarna med kontakten med kommunen. Ofta så behöver man kanske träffa flera stycken olika personer i sitt ärende. Och då kan vi hjälpa till i vilken ordning man träffar de här olika personerna och vem man ska träffa. Och du får också hjälp från oss när det gäller blanketter och vägledning och information med ärendet. Vill du ha fred? Var förberedd för krig, sa Sirius redan 80 före Kristus. Hej, Stefan Linde heter jag och är kommundirektör i Älvdalens kommun. Vårt uppdrag är att ge samma service till medborgarna i dag som om vi ska göra vid eventuell kris. Samt att vi har fått en ny uppgift att vi också ska stödja försvarsmakten. Och därmed så har vi också nu börjat krigsplacera personal som ska jobba i de befattningar de har nu, även om det skulle bli en kris. Vi övar ganska ofta. Varje vecka har vi ett samarbete med Länsstyrelsen där vi ger en veckorapport. Och det gör vi också med andra myndigheter i Dalarna och andra kommuner. Minst en gång om året har vi samövningar och övar tillsammans med Länsstyrelsen, kommuner i Sverige och Norge. Vi genomför regelbundna utbildningar. Och vi övar också utifrån de här olika sakerna som skulle kunna inträffa som inte är det normala. Det kan vara allt från smittspridningar till
IT-krascher, elavbrott, värmeböljor, översvämningar eller andra sociala risker som kan inträffa. Vi har fått pröva vår organisation skarpt vid två tillfällen. Första gången var 2015 vid flyktingsituationen som inträffade då och den andra gången var 2018 med branden på Älvdalens skjutfält. Och det har vi lärt oss massor av och vi gjorde också lyckade insatser där. Vår beredskap är god.